Mitt namn är Ariamin och jag är från Hammarkullen Basket. Jag kom på den här coachkliniken här i Kina och varit väldigt, väldigt bra måste jag säga. Jag skulle låna ett papper från Ali och anteckna lite om vad som hände här. Jag har fyllt ett helt block, så jag måste köpa ett nytt block till Ali. Väldigt lärorikt, både från tjejsidan och killsidan. Jag har sprungit fram och tillbaka och kollat på bägge delarna. Har jag missat den träningen så har jag kollat här och har med andra gruppen så har jag bytt. Jag rekommenderar alla coacher att komma hit i alla fall och titta, för att även om våra spelare också är här så är det väldigt roligt att kolla på andra också och se hur andra coacher tränar och hur de har förberett sina spelare för de olika regionerna, eller för det här regionläget. Jag märker att olika föreningar har olika strategier och hälsningar, och jag rekommenderar det för alla.